Kristdemokraternas ledare Ebba Busch är huvudpersonen i ett fastighetsbråk där hon hotar att dra 83-årige Esbjörn inför domstol. En hel del snurrar ju runt här uppe som inte behöver vara där alltså. Ja, det oroar. Det är ju onödigt att hålla på och tänka på det hela tiden. Han säger så att han kände sig pressad av dig att skriva på det här. Att du tjatade ganska mycket och till slut så skrev han på handlingen och ångrade sig dagen efter. Det gör mig väldigt beklämd att höra det. Jag har uppfattat Esbjörn som väldigt en egen men väldigt tydlig och klar man med sina ståndpunkter och åsikter. Och han har varit väldigt rak i de samtalen som vi har haft. Esbjörn, som har vissa minnesproblem, sålde gården som hör till hans familj i decennier till Ebba Busch. Dagen efter att avtalet var undertecknat ångrade han sig och nu vädjer han förtvivlat om att få avtalet hävt. Jag vet på en sten där jag huggit in ett årtal, men ja. Den ligger under massa mossa så jag har inte tagit fram den. Verifiera om det var 46 eller 45. Ja, men det stället måste ha betytt för mycket för dig. Eller? Det måste ja, många visst, det är ju allting. Alltså. Det är ju det som liksom har skurit en del i kroppen, tycker jag. Fastigheten ligger in till en sjö utanför Uppsala. Esbjörn bor idag i ett litet rum på en kursgård i området, varför han lätt kan ta sig till sitt hus. I somras bjöd Ebba Busch hem honom på kaffe och berättade att hon ville köpa hans ställe. Esbjörn kände sig smickrad över att en politiker, känd från TV, intresserade sig för honom. Exakt vad som utspelade sig under veckorna fram till att kontraktet skrevs har Expressen inte lyckats reda ut. Ja, någonting måste ha slagit om i skallen på mig på något vis i alla fall. Ja. Att det blev åt helvete. Mm. Men redan dagen efter att kontraktet skrivits på försökte Esbjörn få kontakt med Ebba Busch via telefon och skickade därefter det här rekommenderade brevet till henne. Jag har ångrat försäljningen och har därför återbetalt erhållen handpenning, 390 000 tretkonto. Budskapet är mycket tydligt. Ändå har Ebba Busch kopplat in en advokat för att driva igenom fastighetsaffären. När Esbjörn inte dök upp på tillträdesdagen för att slutföra affären skrev Ebba Busch ett handskrivet brev till honom. Vi måste höras, annars blir detta en rättslig process och Nordström och partner tar vid. Kort därefter fick han ett brev från en advokatfirma som hon anlitat. Ebba Busch kräver att fastighetsaffären fullföljs, annars kommer hon att väcka talan i domstol och advokaten förutsätter att det är Busch talan som kommer att bifallas. Förlorande part kommer att krävas på rättegångskostnaderna. Och dessutom kan Ebba Busch sannolikt kräva skadestånd av Esbjörn. I ett protestbrev till advokatfirman skriver Esbjörns ombud Johan Binninge. Esbjörn kan inte minnas när han skrev på avtalet. Och han menar att han blivit hårt pressad av Ebba. Och han är mycket ledsen och gråter när han berättar om det. Men nu har du ju hotat honom med att dra honom inför domstol. Genom ditt juridiska ombud. Om jag läser innantill här så står ju det. Det jag har gjort det är att jag, i och med att vi har ett juridiskt avtal mellan oss, ett köpekontrakt, och han inte dök upp till tillträdet och vi har ett juridiskt bindande avtal, har jag anlitat ett juridiskt ombud som också upplyst om de juridiska skyldigheterna som finns kopplat till ett köpekontrakt. Hur priset på Esbjörns fastighet, som egentligen består av en större och en mindre del, kunna sättas till 3,9 miljoner är oklart. Det totala taxeringsvärdet uppgår till 3 493 000 kronor, bara drygt 400 000 mindre än försäljningssumman. Om du fick vädja någonting till, alltså vädja till Ebba Busch och angående, vad skulle du säga till henne då? Ja, att hon tar sitt förnuft till fånga i så fall. Är det så att Esbjörn absolut inte vill sälja, och det är så att tvärt emot hur jag uppfattat honom, att han inte är kapabel att fatta egna beslut kring sin egen fastighet, och vi reder ut det här med de här två andra personerna som nu gör anspråk på fastigheten, ja, då kommer jag självklart inte att fullfölja detta.